Är det TITANIC? Någonstans. Är det fint? Wow! Är det TITANIC? Är det TITANIC? Men man kan köpa en bok om Titanic. Jag får till bokhandeln direkt. Titanic. Titanic är en båt som sjunkte någon gång. För det kraschade med ett isberg. Och de hade bara 8 livbåtar. Jag kunde hålla balansen där. Ja, verkligen. Men den haj? Men det finns bara snälla hajar i Sverige. Vad säger man till hajen? Hej hej! Hej! Hej hej hej!